tillsammans med Nestor. Det här är sjätte spelningen vi har gjort tillsammans. Och det, alltså det är så grymt att vi får den här att åka med. Igår så var vi i Uppsala och spelade. Hör ni det här som var med? Han var med i Uppsala igår. Danny, fan vilken king. Men vet du vad? Uppsalas publik, de var helt galna. Men nu är vi på hemmaplan på Pustervik. Vi måste ju vara bättre än Uppsala, eller?